Hej och välkommen till Paula's Kök. Ikväll ska jag göra soppa. Men jag vill ha soppa till laga. Jag har kastanjechampinjoner, lök, purjolök, morot, 2 vitlökklyftor, chorizo, kol, potatis och primadonnaost. Lite mjölk och sånt bröd. Idag jag vill göra en mustig, krämig soppa och sen fylla i mitt bröd och sen in och in. Och till bröd håller jag på att smälta smör. Jag har vitlök och persilja här som man gör till vitlöksbröd. Så ska jag värma lite bara. Och sen medan den är på platta så ska jag ta en, vad heter det, dela på mitt bröd där uppe och sen ta ut innehåll. Nu ska jag försöka att greppa ur ett lock på brödet. Sådär. Och sen greppa ur allt innehåll. Och försiktig för att inte ge sönder botten där nere. Som ni ser så har jag greppet ur den. Och nu tar jag penseln och vitlök. Och runt och inåt. Och sen ska gå in i ugnen. Det får... Alltså jag hittar bara på här. Men jag behöver inte berätta för er för ni känner mig redan i det lag. Jag gillar att hitta på. Och idag när jag var på promenad med lille mannen, det skulle inte vara med, så fick jag den där idén när jag tittade på bageri. Jag tänkte, så vill jag göra. Jag visste att jag skulle göra soppa idag, men jag hade inte bestämt hur. Och sen känna den där krispy och sen den goda soppa. Det måste vara fantastiskt. Och även här på lock vill jag ha. Och så vända. Och så samma sak på andra sidan. Och sen en ugn. En liten stund i ugn så den får lite färg och bli ännu mer krispig och dra åt hela det smak. Så bröd i ugn. Jag börjar med gul lök och dela. Och så då inte så fin hackad, bara sådär små bitar. I min panna har jag lite olivolja. Så ska jag börja med att fräsa mina grönsaker. Och sen ner på vatten och grönsaksbuljong. Så den får koka. Så, olivolja, lök. Jag kan nästan känna smak i munnen redan fast den inte ens klar. Och så gör jag samma med alla grönsaker i tärningar. Inte så smått. Så där. Kolla. Så gjorde jag. Kolla där. Potatis, morötter och purjolök. Jag har bara olivolja. Ingenting annat. Nu in med chorizo. Det blir ganska mycket smak i min soppa. Min påhittad soppa. Så. Alltså
Om ni korv hemma så kan man använda. Vill man inte ha någon korv, vill man bara grönsaker så kan man få. Bröd har jag tagit från ugnen. Och som ni hör, precis som jag vill ha, tänka allt den där goda där inne. Och sen bara dela så. Mm, så gött. Vitlök har jag två klyftor. Men vi gör ett pussvänner och tar bort det. Så. Det blir en riktig höstig soppa. Så. Och så bara chip. Och champinjoner kom jag och vänta med det ett tag. De brukar ganska snabbt. Så jag tänker jag dela dem. Och så vänta. Och så tror jag att jag vill ha lite vitt vin också i min soppa. Och en grönsaksbuljong och så vatten. Så får du koka här. Grönsaksbuljong. Så. Och vitvin. Sen får man lock av för att koka. Och lite vatten såklart. Men jag sätter på lock så vill jag ha lite svartpeppar. Och salt. Så. Nu kan man sätta på lock. Så, min soppa har kokat där typ 15 minuter. Och det är inte så långt kvar eftersom jag delar så små bitar. Nu in med champinjoner. Och sen på med lock igen. Soppan är klar. Det doftar i köket helt magiskt. Här i skålen och en matsked vetemjöl. Så jag mjölkar. Och som sagt, det började att jag tänkte att jag skulle göra soppa idag. Och sen tänkte jag, men jag vill inte ha en vanlig. Jag vill inte på något. Alltså, det finns massor med sånt i olika länder. Men jag har aldrig gjort. Så jag tänker jag vill göra något annorlunda. Men det är mitt egen recept. Jag hittar på mina ingredienser och vad jag vill. Och den där med mjöl och mjölk. Det är att jag vill ha lite krämigare. Så jag vet inte om det blir verklighet som det är i mitt huvud. Och sen lägger jag i min soppa. Ja, det blir ju. Vet du, för den ser vi kallt i mig. Det är ganska kaxig jag. Men det ska man vara. Så där, ja, det var precis så jag ville ha. Och nu, jag vill ha lite färg i den. Så jag tror att jag kommer att hacka lite lite persilja och lägga i den. Så jag kommer inte använda mer. Jag lämnar. Ni såg bara. Jag tycker att den är tillräckligt. Sen hacka lite persilja. Lägga på och så fylla bröd. Så. En lite persilja. Och det kommer att göra sussen. Inte för smak men färg. Det ser mycket trevligare ut. Ni ser.
blev lite gladare. Nu ska jag hämta en slev. Sådär. Osten jag säkert under, men vad Paul har gjort av med osten. Nej, den här ribben. Så ska jag lägga på in i bröd. Det blir ännu godare smak. Så. Så ska jag fylla på med min soppa här. Så den går överallt. Alltså, ni ska känna dofter. Oj, oj, oj. Så nu på med resterande ost in och gratinera ner ost och blev lite brun, bara smälta, så är det klart. Så, in i ugn. Kolla, det är klart. Då är en spada. Bara lyfta över tallrik. Det var inte svårt. Den är som ni har. Sen på med lock. Det är soppa klart.